Yo, what's up? And welcome back to another video. Idag känner jag det, hösten är här. Jag har tänt doftljus, mina löv är framme. Som ni ser av titeln, det är en doftljushal. Och bara för att clear a few things up, jag vet att jag kommer få fråga vars mina löv är ifrån. De är 150 år gamla, jag har köpt dem i en butik som heter Mias Lustgård i Umeå. Och oftast i min beskrivning så skriver jag svaret på frågor jag tror att jag kommer få. Till exempel, jag kommer länka min läppfärg i beskrivningen. Jag kommer länka min spegel i beskrivningen, för jag har fått rätt mycket frågor om den på senaste. Många som är nya här verkar det som. Welcome! Och jag kan också clear two things up. I'm messy. Jag storstädade hemma and I hurt myself. Let's get in to the vid. Jag har gått inte så apeshit som jag brukar. När jag köper ljus så har jag ingen, there's no stopping me. Jag har köpt en del ljus i alla fall som jag tänkte visa er, och jag kommer själv att länka alla i beskrivningen och skriva upp namnen, så att ni behöver inte sitta med papper och penna. Om det här är mitt favoritljus, nej. Vad menar du? Det här ljuset är, alla ljus är i princip från Yankee Candle, så jag har inte blivit sponsrad. I wish, Yankee Candle, holla at your girl. Det här är i alla fall mitt all time favorite candle, och det heter Barbershop. Det här ljuset gjorde Yankee Candle för två eller tre år sedan, och jag kan inte förklara vad det luktar. Det luktar man. Om en snubbe skulle lukta som den här parfymen, I would holla so quick. Det luktar, den är inte övermanlig. Förstår du vad jag menar? Det är inte så att den luktar, wow, jag är också världens sämsta på att förklara dofter, men det är inte så att den bara luktar man. Den luktar sexigt, det här är en sexig doft, jag kan inte förklara på något annat sätt. Men den är ändå lite unisex. Hade en kvinna luktat så här hade jag också bara what are you wearing? Jag hade lätt kunnat ha den här som parfym. Ni vet att jag dör för Moroccan oil, och den luktar lite i Moroccan oil-familjen, om jag ska jämföra den med någon doft. Och jag köpte tre, för att den här är inte ett ljus som alltid finns i deras sortiment. Så när den väl finns, när jag väl hittar den, så köper jag många. Det här ljuset bränner jag här i kontoret, studion, my beauty room if you will. För att när jag kommer in här och känner den här doften, ja, det var det längsta utlägget om ett ljus någonsin. Och på tal om Moroccan oil, deras ljus finns så sällan att köpa också. Jag letade som en galning efter ljuset och hittade det ingenstans, så köpte de här små ljusen på eBay. Jag köpte tre stycken, men jag bränner ett i mitt sovrum just nu. Och Moroccan oil, när ska ni släppa en parfym? Jag vet inte hur många gånger jag har sagt det här, men det måste hända. Det här är också en av de sexigaste dofterna jag vet i hela livet. När jag ser min drömman framför mig så tänker jag mig att han luktar så här. Eller så här. De här köpte jag som sagt på eBay, och de här har bara en 4 timmars bränntid, så de här kommer jag ju bränna upp på 2 dagar i princip. Men jag fick faktiskt ett mail att en produkt jag bevakat har kommit tillbaka i lager, så nu finns ljuset att köpa, så jag kommer kunna länka det till er i beskrivningen. På tal om manliga dofter, det här ljuset, också från Yankee Candles, heter Kilimanjaro Stars. När jag köpte det här, för jag är en sån som köper ljus online och bara hoppas att de ska lukta gott, när jag fick hem det här första gången så kände jag så här: absolut inte, hell no, jag kan inte bränna det där ljuset, för det här luktar straight up man. Det här är så att man ska kunna komma hem till mig och bara, ooh, have you had a man in your apartment? No, that's just my candle. Sen så brände jag det här ljuset på min toalett, och ja, alla pusselbitar föll på plats. Så nu har jag det här i min toa. Så om ni vill veta vad det luktar på min toa, Kilimanjaro Stars. Jag hade dock inte bränt det här ljuset någon annanstans än på toan, för det hade inte passat. Det hade bara inte det. Och jag är en sån som har en doft per rum i princip. Och det här ljuset bränner jag just nu i sovrummet, och kommer också tända det här i min klädkammare. Black coconut. Det här ljuset ska jag bränna i mitt vardagsrum, och jag älskar att det är svart, jag tycker att det är ett sjukt snyggt ljus, och det luktar, det luktar inte kokos, för att jag är ingen kokosperson. Men det luktar, jag kan inte förklara den här doften, för att den här, det finns inget som luktar som den här luktar. Det kanske har någon form av kokos.
kokosaktigt i sig, men det är inte så att det luktar så här, wow, som att du öppnar en kokosolja burk. Det luktar lite mörkare, om man kan säga så. Jag är inte en sån person som gillar blommigt eller sött på det sättet. Jag gillar tyngre dofter och dofter som sätter sig och mystiska dofter som man säger, men du, vad är det som luktar? Som man vill lukta mer på. Förstår ni vad jag menar? Att man säger, interesting. Inte, det luktar ros. Ros är för övrigt en av mina värsta dofter i livet. Jag klarar inte av rosdoft. Det här ljuset var en chansning. Men när jag hörde namnet så kände jag så här, I'm probably gonna fuck with it. Den heter White Chocolate Bunnies. Det här är ett påskljus. Därför har det kaniner på. Med vit choklad. Yes, give it to me. Ja, det här luktar i och för sig sött. Men det luktar smörigt. Ja, det är så jag kan förklara det. Smörigt med en hint av vit choklad. Lite som om någon har bakat med väldigt mycket vit choklad. Och smör. Och vaniljsocker. Det här är inte en så jättestark doft. Så därför tänker jag att jag ska bränna den här i mitt kök. Det luktar så jävla gott. Men det här är inte en sån doft. De andra dofterna är ganska... När man öppnar locket så är det så wow. Och när man tänder dem så känner man dem verkligen. Det här tror jag kommer vara en lite mer subtil doft. Oj, ordet subtil kan jag fan inte komma ihåg när jag använde det senast. Jag tror verkligen att det här kommer vara en vinnare till köket. Och det här ljuset var också en chansning, men namnet had me like, yes bitch. Maple pancakes. Pannkakor. Pannkakor. Ja, tack. Och det här kommer jag tända närmare jul, för att det luktar ganska mycket kanel. Jag känner mer kanel än någonting annat. Det luktar kanel, sirap. Åh, det luktar så gott. Men det luktar verkligen juligt. Jag får en julstämning av det här. Och jag har ju som sagt inte köpt några julljus den här gången. Utan nu tänkte jag höstljus. Men det här kommer jag verkligen tända november-ish. När man börjar få det här julpirret i kroppen. Jag kan lukta på det här for days. Jag är inte... Alltså jag är inte så galen i kanel generellt. Men det finns ju ingenting som luktar så mycket jul som kanel och... nejlika och apelsin. Det här. Mitt favoritljus från Yankee Candle på julen är Cranberry on Ice och Peppermint. De har hetat lite olika. Jag har haft det som heter Peppermint Swirl eller Peppermint. Ja, Peppermint. Polkagris. De tre är mina favoritljus. Så det här kommer absolut bli mitt köksljus under julen. Och sen kommer jag säkert ha Cranberry on Ice i vardagsrummet. Och de två ljusen är i princip allt jag behöver. Sugar cake, vad fan heter den? Sugar cookie. Något sånt också. Gud, jag ska inte sitta och kommer ihåg mina julljus. I'm crazy, okay? Don't mind me. Om ni gillar ljushaul så får ni jättegärna trycka på tummen upp så jag vet, för då kan jag göra en till ljushaul när det kommer närmare julen. Det är ljuset som rinner i bak... Oj, jävlar vad det blev. Hur kan någon smsa? Och direkt jag ringer upp så svarar de inte. Det är det största mysteriet i livet. Det här ljuset är mitt all time favorite höstljus. Men såklart så är det discontinued. Det heter Blissful Autumn. Och det luktar päron, äpple, också lite kanel. Och det här är verkligen ett sånt ljus. När jag tänder det så känner jag, ja, hösten är här. Och jag har verkligen sparat på det här ljuset för att det finns inte att köpa någonstans. Jag har glömt exakt hur många brintimmar de här ljusen har. Men som sagt, jag lägger dem i beskrivningen så att ni kan gå in och läsa mer. Men det tar väldigt lång tid för mig att bränna igenom ett sånt här stort ljus. Och ja, de här ljusen är ju lite dyrare. Jag tror att de här stora ljusen kostar 350. De här kanske kostar 279. Lite olika beroende på vilka kollektioner de tillhör, men... Det är ju ett dyrare ljus, det är ju 100%. Men för mig så lägger jag hellre pengar på ett dyrare ljus som jag vet ett kommer dofta i hela lägenheten och som man kommer känna att man har tänt. Dels så är inte det här ett ljus som jag bränner upp på en vecka, utan det håller. Jag tror att de har 100 bränntimmar, något sånt. Så det är ju faktiskt skillnad på ljus och ljus. Inte för att jag säger att man måste köpa svindyra ljus, men jag lägger hellre pengarna på ett lite dyrare ljus som jag vet kommer dofta. För det är det värsta jag vet, när jag köper ett doftljus och så känner jag ingenting när jag tänder det.
Sen så är ju alla inte crazy candle ladies like me. Men om ni är det, om ni gillar ljus, så är det här dofter jag kan rekommendera. Och framförallt de här, obviously. Men jag brukar verkligen sitta och youtuba ljus för att höra vad folk tycker att de luktar. Och det är ju skitsvårt att förklara en doft. Men om jag läser White Chocolate Bunny, ja okej, det i och för sig säger ju ganska mycket. Men Kilimanjaro Stars, really bitch? What the fuck does that smell like? Så nu vet ni att den luktar ganska maskulint. Jag skulle säga att den passar i badrummet. Men, fast, jo. Nej, jag skulle inte tända den här någon annanstans. Men som sagt, om ni gillar maskulina dofter, det luktar ganska mycket som en lite, inte deo, det låter ju jävligt osexigt, men en aftershave, en klassisk manlig hudvård, manlig hudvård, rakvatten i princip. Det kanske inte heller låter så jävla, jo, det är sexigare än deo. Det var alla ljus jag har köpt den här gången. Om ni har något ljus som ni vill tipsa mig om, skriv en kommentar eller fyra. That's it for this video. I hope you guys liked it, and until I make another one, you guys take care. Peace out.